Ja, här väller rökmolnen ut från industriområdet i Mölndal där polisens undersökningslokaler har satts i brand. Här förvaras bland annat beslagtagna bilar, men fastigheten blev fort övertänd. Räddningstjänsten gick snabbt ut med uppmaning till de boende i området att hålla sig inne och stänga fönster och dörrar. Och Daniel Bergqvist från Räverskär märkte av branden på flera kilometers håll. Min bror sa, kolla ut genom fönstret. Kolla ut, och så var det jättestora svarta rökmoln. Så skyndade jag mig och sprang ut till bilen och bara åkte dit. Mm. Och den här svarta röken som vi ser, den är ju inte bra att andas in. Känner du dig lite orolig för konsekvenserna av det här? Ja, speciellt om man är så här nära. Jag kände själv att jag fick lite huvudvärk. Jag började hosta lite. Så ja, det är klart inte bra. Och det är inte första gången som polisens lokaler brinner i Göteborg. Stora värden har gått till spillo och polisen vill därför göra en anmälan om brott och en teknisk undersökning när räddningstjänsten är klar med släckningsarbetet.